Alexandra Palm, kapten för damlaget. Jobbar som forward. Ja, och resan hit. Den har varit så, än så länge har den varit väldigt bra. Det har gått som sagt väldigt bra för oss. Det tror jag inte någon kan undangå. Vi har ju vunnit väldigt mycket och fått blivit starka. Men på slutet nu så känns det som att nu har vi börjat möta lite tuffare motstånd. Där vi sätts på prövning såklart. Men jag tycker ändå att vi är väldigt starka. Vi kämpar och vi har jättebra chanser mot de starkaste lagen. Helt klart så finns det en chans. Det är ingenting som är skrivet i sten vem som ska vinna. Nej, resan hit har varit jättebra för oss. Vi har vuxit som lag och blivit otroligt starka tillsammans, vilket kommer gynna oss i slutändan. Matchen idag, så vi förlorar ju, vilket är jättetråkigt. Jag tycker att hela första perioden så spelar vi med dem. Vi tar även över vissa stunder, men sen faller vi tillbaks och vi börjar jaga. Vi blir lite frustrerade och slänger iväg puckarna. Så får vi jaga väldigt mycket, vilket tar otroligt mycket energi. Där vi hellre kanske vill behålla pucken inom laget så att de får jaga oss och komma in i zon som ett helt lag. Men där tror jag tyvärr att idag så får vi lite den här paniken och gör oss lätt av med puckar. Och få jaga. Vi blir trötta och hänger inte riktigt med på slutet. Vilket jag hoppas imorgon att vi har energin till att köra 60 minuter hela matchen. För då har vi verkligen chans att vinna. Båda målen kom ju väldigt tidigt. Så det var ändå skönt att vi kvitterade tidigt så att man kände att man var med i matchen. Och målet var ju självklart att vi ska ju få in andra pucken. Får in andra pucken så att du leder. Du ger det automatiskt energi så att man får den här lilla gnuttan att jobba extra. Nu var det de som fick in 2-1 pucken tyvärr. Vilket, då hamnar man lite på den negativa sidan. Och där tror jag att det är viktigt att man jobbar verkligen med att hålla humöret uppe. Så jag skulle säga att målen kanske är med matcherna. Att även om man ligger under och har hamnat på den negativa sidan, att man verkligen kan vända det och jobba hjärnet även fast bara för att ta tillbaks det. Så det skulle jag säga, det är det stora målet, och kunna vända en match med bara just när energin hittar den. Som det ser ut nu så har vi ju jobbat match till match i och med att det har hela tiden varit väldigt tidigt i säsongen. Nu har ungefär halva gått. Vi ligger ju väldigt bra i tabellen. Vi har ju kämpat oss dit. Och såklart så imorgon. Så det, just nu så ser vi ju bara imorgon. Imorgon är det en match och den ska vi vinna. För oss handlar det kanske mer om att visa att vi kan vinna. Mer än vart vi ska ta vägen i tabellen poängmässigt, utan för oss tror jag det handlar mer om att vi har ingen respekt mot vilka lag det än gäller, utan vi går ut och krigar för vad vi har på tröjan och visar att vi har där att göra. Det är nog det vi kämpar för just nu, och bara visa alla lagen att vi hör hemma här och vi är ett topplag, och det är där vi ska vara.